Filmar du nu? Alltså hej, jag står här med min kalender och tittar på vad så himla mycket att göra den här veckan. Alltså bloggen är ju det roligaste jag vet, men det blir mycket saker. Här till exempel är det karneval jag ska gå på. Det är som en stor fest för alla stora bloggare. Och jag är då den största, så det är ju självklart jag är bjuden. Jag tänkte själv ha en liten välkomstdrink och bjuda på lite pippi rosa sådär som en tjej är. Och ja, idag gjorde jag lite guldiga slingor i mitt hår. Jag var så trött på den här blekfisfärgen. Oj, nu sa jag fint i video. Nils, kan du redigera bort det sen? Nils? Nej? Okej, okay, då får det vara okej. Okay. Annars så har jag då köpt en hatt idag. Den är röd. Och så har jag två horn. Jag tänkte att det kanske passar mina nya guldiga slingor liksom. Så... Alltså, och sen har jag ju berättat, just det, jag berättade för er förut, men ni kanske inte fick den filmen. Så jag passar Maria Sund idag. Hon heter Molly, och hon är jättebitt. Ja, hon är lite tokig, men hon är söt, hon är liten. Man kan liksom ha henne i bihån om man känner sig färdig. Hon har jättestora bröst, så det är alltid bra. Jag menar, jag har ju bara förstått mina läppar och inte mina bröst. Men en dag tänkte jag kanske att jag också vill ha silikon. Alltså, Linda Rosing såg henne så här. Gud, vilka passar. Just det, sen glömde jag berätta hur det går. Jag var på Snikbro med Max. Max är då min kompis. Sen var jag på möte. Sen ansökte jag till en ny kurs som jag kanske ska läsa. Det handlar om kvinnligt initiativtagande i samhället. Tusen fyr, men... Alltså, det känner ni till hon som sa det här med... Nej, det kan säga bloggen. Ny bloggen, ny lätten, nu måste jag gå. Puss och snus, vi hörs.